Scandinavian Open bytte så småningom namn till Swedish Open, men kunde för den skull behålla sitt smeknamn Sock. Kjell Johansson vann två år i följd, 1971 och 72, i båda fallen över en kines. Här ser vi Kjell vinna titeln för andra gången när han besegrar Jiu-Jitsu i Borås med 3-1 i set. Men han ligger under med 12-6 och kvitterar att han ligger under med 18-16. Nu leder han med 19-18. Och 20-18. Kjell Johansson har två matchbollar. Det kommer att bli ett förfärligt liv om man kan klara upp det här. Oh, vilken stämning det är. Åh, den räddade han fin första matchbollen, Jiu-Jitsu. 20-19. Åh, vilken räddning! Han vinner matchen!